filmen down. Eller så är det en filminspelning. Eller vad det? Där kommer en sista. Ja, möjligen. Det är nästan exakt på samma ställe nu. Ja. Kan det vara en filminspelning? Varför skulle de ha såna där? Ja, att de ljussätter med något sådär. Ja, för sig är det tänkbart kanske. Strange. Ja, det är det verkligen. Nu kommer en till. Nu är det en till här. Ja, jag kommer. Har du sett detta, Mila? Är det något nytt, eller? Nej, men har du sett det? Men det är samma som förut? Ja, visst. Jag bara försöker filma det ordentligt.